ingen behörighet. Sex, hiss B, höger. Och det är den som inte jag vill åka. Dörren är fel. Hiss B. Tre, hiss B, höger. Stjärna, eller noll. Knapptryckningen uppfattades inte. Identifiera dig. Knapptryckningen uppfattades inte. Två, hiss B, höger. 3, hiss C, bakom pelaren, höger. Toppen här. 2, hiss B, höger. Morning.